Men jag tror inte det. Så vi får väl vara glada ändå, eller hur? Hörrni, jag ska tala om i alla fall att det är snart slut på den här festligheten. Vi brukar försöka att inte dra ut så länge. För att när vi går ut härifrån så kan man plocka upp börsen och så kan man lämna ett litet bidrag till 2012 års nyårsafton här på Forum. I en korg som är alldeles här ute. Och så ska vi kunna gå upp och fika, köpa kaffe och god bröd här uppe. Och då ska vi hinna göra färdigt det, för klockan 3 är det nyårsbön i kyrkan. Och när den är slut, då måste vi skynda oss hem och byta om och fixa frisyren och laga mat eller gå bort och äta eller vad ni nu ska göra. Och dessemellan kanske vi ska hinna åka skridskor, man vet aldrig. Så ja, jag tänkte att vi skulle få lyssna lite mer på Göran och Lena.